på hur man skapar en enkel familj och hur man använder shared parameters. Shared parameters behövs för att vi ska kunna få med våra familjer och dess parametrar i en förteckning eller en schedule som vi kallar det. Så. Jag tänkte att vi skulle börja med att gå till och skapa en ny familj och vi väljer här new family. Vi bläddrar ner här och väljer metric generic model och det är en allmän modell kan man säga. Den funkar till vad som helst. Så. Nu har jag kommit in i den här. Och det första jag vill göra nu är att jag vill skapa några referensplan och en enkel geometri. Jag tänkte jag börjar bara med bordsskivan för att det ska bli lättare. Jag går till fliken som heter Create här och här skapar vi referensplan. Jag vill göra 4 stycken. Ett här, ett där, ett där och ett där. Så. Jag tänkte att jag skulle göra en motsättning. En kedjemotsättning här. Och den vill jag ska vara lika stor på båda sidorna. Därför klickar jag på EQ här. Så, nu när jag har gjort det och drar i de här, då ser vi att då kommer den här växa lika mycket på båda hållen. Så då växer den symmetriskt över mittlinjen. Så. Vi gör samma sak på den här. Så. Jag lägger till EQ här också. Och nu ser vi att nu kan jag dra den här så att den hänger med. Så. Jag skulle också kunna skapa en väldigt enkel geometri. Så vi går till Create och vi väljer Extrusion som är det lättaste verktyget. Med Extrusion så ritar jag ut med rektangelverktyget i paletten här uppe. En rektangel och jag lägger den lite innanför de här. Så. För att den här ska komma ut så måste jag låsa den mot de här kanterna. Men jag väljer först finish. Så. Jag drar den här ut i kanten. Och när jag drar den till referenslinjen så kommer det upp ett hänglås. Jag klickar på det så till att hänglåset blir stängt. Jag drar den neråt här och gör samma sak där. Sådär. Och sådär. Så. För att se lite bättre så byter jag visningsläge. Jag går till Visual Style och Shaded. Då ser vi att då får vi den grå. Och nu tänkte jag att nu ska prova och se så att, bordet eller bordsskivan, vad vi kallar den, följer med. Och det gör jag genom att flytta på de här, genom att dra i dem. Det verkar ju funka ganska bra. Allt är bra att kolla innan man jobbar vidare. Så, nu har vi gjort grunden. Och nu ska jag lägga till 2 måttsättningar till. Det är de som ska bli mina parametrar. Den där och en vertikal. När jag nu markerar min måttsättning här. Så. Så vad kommer det upp här? Ska vi se om vi hittar något sätt att lägga till våran parameter. Skulle jag gärna vilja göra. Vad har vi den nu? Den brukar komma här uppe. Ska vi se. Där har vi den. Och det är lite komprimerat på min meny. Det är därför jag inte ser den. Här kan jag välja på Label Dimension. Och det finns inget att välja. Så jag väljer Create Parameter här. Så. Här kan vi välja vilken typ av parameter som vi vill göra. Och här vill jag välja Shared Parameter. Men det finns inte så mycket Shared Parameters att välja. Det finns rättare sagt ingen. Därför måste jag skapa en parameterfil. Det står i den här lilla rutan här. Att vi behöver... När vi klickar på Select här så står det att det finns ingen parameterfil. Vill du välja en parameterfil? Jag får trycka ja. Och kan jag hitta en parameterfil som finns här så är ju det bra.
Men eftersom jag inte har någon så måste jag välja att skapa en. Så jag får välja Create här. Nu går vi och placerar den på ett bra ställe. Lokal disk C kan den ligga på till exempel. Jag kallar den för parameterfil. Så. Den vill inte riktigt göra den. Gå till. Lägga den här på min användare då. Så. Nu ser vi. Nu funkar det. Nu så har vi en parameterfil. Men den är tom. Och vi väljer en ny grupp här. För att kunna skapa våra parametrar innanför den gruppen. Och det kan bara vara. Vi kan heta vad som helst den här gruppen. Jag kallar den bara för A nu. Det är bara ett sätt att gruppera in dem här. I den här gruppen så kan vi skapa nya parametrar. Och nu kan vi välja New. Den här kan vi kalla för L som är längd. Så. Och det är en typ längdparameter. Så vi väljer OK. Nu ser vi att den här finns med i listan. Och vi väljer okej, och okej, och okej. Nu ser vi att det står L här. Det här var väldigt många steg på en gång. Vi ska gå till den här vertikala motsättningen och göra samma sak. Vi väljer här. Här kan vi välja L, men det är inte den vi vill ha, eller hur? Vi vill skapa den nu. Så vi måste klicka här, välj Create parameter. Vi väljer Shared, och här har vi vår parameterfil nu. Vi måste välja Select och vi måste välja Edit och vi måste skapa en ny parameter. Vi kallar den för B som är bredd. Och okej. Och okej. Och okej. Så, nu har jag både L och B här. Jag kan modifiera dem här. Och alla mina parametrar för min familj, de finns här uppe under Family Types. Här ser jag mina parametrar. Och här kan vi ställa in dem. 500. 500 till exempel. Och så tar vi Apply. Och okej. Så ser vi att då minskar bordets storlek. Så. Det här är en väldigt enkel geometri. Men vi kan styra det med våra två parametrar. Mm. Vad är det för kategori som min familj ligger inom? Jo, det är en generic model. Och här uppe under den fliken som heter Family Category, en parameters, så kan vi välja att lägga in den i en annan. Jag skulle till exempel kunna lägga in den i furniture. Då hamnar den bland möbler. Och det är mer korrekt om det är ett bord. Så. Så. Jag vill också spara den här med ett specifikt namn. Så jag väljer Save As. Family. Och jag lägger den där man inte ska lägga den på skrivbordet. Bord. Så. Så. Nu finns den på skrivbordet och jag kan också välja att ladda in den i det projektet som är öppet. Och då klickar jag på Load into Project. Så. Klickar in den där. Och vad säger Revit? Den här varianten som du lägger in nu är inte synlig för att jag har dolt furniture i det här. Men jag har ju en plan 1 möbler som jag kan gå till och här ser vi den. Nu kan vi klicka på den här och då kan vi välja Edit och här ser vi våra parametrar som jag har skapat. De kan vi ställa in här. 700 och 200. Då får vi en annan storlek på det. Så. Om vi går till Schedules. Vi väljer New Schedule Quantities. Vilken schedule ska jag välja här? Den som heter. Jag ska välja en kategori som stämmer överens med det som jag har gjort. Jag la den i kategorin furniture och därför skrev jag en furniture schedule. Så alltid måste schedulen vara i samma. Nu väljer jag okej. Och nu hittar jag ju mina parametrar här i listan. Nu har jag kommit in i det här läget. Jag skapar min schedule. Och jag kanske vill först ha
Family and Type, då visar jag vad det är för någonting. Och sen så kan jag välja bredd och längd och lägga över dem också. Nu trycker vi okej här och vår lista skapas. Så. Nu kommer det upp även andra saker i våran schedule, men det bryr vi oss inte om just nu. Men vi ser i alla fall att mitt bord är med och det har en längd och en bredd. Vad vi kan se är att vi kan också använda våran schedule för att ställa in bordet. Så. Så schedule funkar också för att mata in nya värden. Så.